horisont tycks längre bort. Då glänser golvet som ett innanhav, där ranka stolar lätt kan gå i kvar. Då talar bordet med sin stränga röst, och bara leksaksdjur kan ge en tröst. För rummet blir det värst till ett och tre, där allt kan hända, vänta får ni se. Det visste vi, för när rummet blir som vanligt igen så vet man att man inte är ensam hemma längre. Ska du stanna hemma nu? Ja, det ska. Men vänta. När jag hämtade faletten i skoaffären så glömde jag kassen istället. Ja, jag får gå dit en gång till. Hoho, jag och vad mamma kan vara besvärliga. Nej, men... Sitt still när ni minns ni, så jag kan sätta på mammas örhängen på dig. Vi ska snart åka. Du, jag ska verkligen skynda mig på. Du är inte rädd när du är ensam hemma? Aldrig i livet. Jag har självlysande ögon när jag är ensam hemma. Om det kommer några läskigheter så ropar jag bara. Förstena det! Vad bra. Ja. Men då kilar jag då. Mm, hej då. Hej. Nu gick hon. Nu blev det här gamla rummet förvandlat igen. Titta in i vida världsrummet så får ni se. Vi har åkt långt nu. Vi har rest runt hela halva innervärlden. Tänk så många ställen vi varit på. Sängängen och den diamantvägen och handelsboden i byråklippan. Och så har vi varit och tittat på kissligheterna i skrivbordsgrottan. Usch ja, vi kan inte bara åka. Vi måste ha någonstans att bo också. Där från kartboken så ska vi se om vi hittar någon obebodde. Här var den. Hittar ni någon obebodde som man kan bygga en koja på? Nej, här finns inga öar. Alla här har gått och gömt sig. Hittar ni inte stora bordsjön ens? Nej. Den har nog fallit i vattnet och drunknat. Usch vad det börjar blåsa. Det blir väl aldrig storm? Och nu gick lampsolen i moln. Gud vad mörkt det blev! Jag fryser! Snart blir orkan eller också blir det åska och skyfall och svallvågor och jordbävning. Usch! Vi kommer att driva omkring redlösa på korknatthavet i nätter och dagar. Nej! Nu är det bäst att jag sitter i gångstolen hos dig en allmestid. Dra ner paraplyet så jag slipper se. Vi måste vara modiga. Usch vad det gungar. Värre och värre. Jag håller i. Det här går aldrig väl. Gungstolen mår illa.
fontanerna blåser bort. Fiskarna drunknar. Båten går i kvav. Hur ska jag kunna rädda er? Den här minstingen. Jag vet inte, jag har inte sett till honom. Men du, jag vet. Om du går åt det där hållet och jag åt det där hållet så träffas vi på andra sidan, ja? Mm. Har du sett till honom? Nej, har du? Nej. Det är skort varv till. Mm. Det tomma livräddningsbältet. Stackars, stackars, snälla minst. Jag säger detsamma, stackars, stackars. Men då är de alldeles blöt. Där är han ju. Vem då? Du förstås. Jag visste ju att du plåtit hyfsigt och kolorifört. Så jag sagt hade riktan hela tiden. Vi
kom till Lopebo nu i varje fall. Ja, här har vi en grotta att bo i. Bäst vi simmar ut och räddar lite vrakspillror. Här har vi en filt. Här har vi en filt till. Och här är paraplyet. Vi ska bygga en egna hemskoja. Den här filten som jag har får bli vägg. Och den här filten ska vi ha när vi sover. Och paraply, jag får tänka på åt det här hållet. Kom nu. Var är den? Livet. Det gör ingenting. Namna, vill du smaka? Vad mätt man blir av stökta ylleströmsmusslor. Ja, nu måste vi nog sova. Ja, men titta, och jag hittar örhängen. Då sätter vi på oss dem. Nej, vi sätter inte på oss dem. Då tappar vi dem igen. Ja. Då lägger vi dem på hyllan där. Titta, här är min badrum. Knarr, knirr, knarr. Nu kommer ni att glömma dem. Bry inte om det. Det är bara ett knärrekot i stora bordsgrottan. Det är ingenting att bry sig om. Nu måste vi sova. Ja, ner, knorr, knix. Nu ska jag ut och fiska krax och brax. Får jag låna ditt skärp, Elsa? Får du? Tack. Ja, nu ska vi få lite fas där. Thank you.
gjort och vår gungstol har nyss gått i kvar. Vi har flutit till land vid ett obemot bord i ett främmande kort mat och hav. Vi fick syn på vår håla i Vågsbergets mitt just där vågorna bar oss i land. Här är snustort och trevligt och fladdermus fritt och orört av människor hand. I vårt hemliga hem bor vi härligt och trångt, inga spöken och troll hittar hem. För de har inte lärt sig att simma så långt och vi sitter tysta med flit. Vi kan fiska och bada om dagen blir lång. Vill du ha lite flaskpost och skriv till adress egna hem, skojan bortsjö någon gång. Vi stannar här hela vårt liv. Kortboken är alldeles rätt. Den vet att vi har det som vi har det. Var är Jensa? Här. Jag håller på att läsa flaskposten. Det är ett kort från mamma. Hej, Jensa. Jag vill att du ska komma hem snart. Många hälsningar från mamma. Det är ett kort från mamma. Hon vill att vi ska komma hem snart. Ja, men det är Diego kul. Det finns ju bara vi på hela ön. Och vi har ingen bok att åka i. Jag vet. Vi kan klättra upp på stora bordskollen och se om vi hittar några spår av vad göker den våta sanden. Inte ett spår. Det är ingen idé att vi spanar längre. Inte en gökskrutta så långt ögat når. Precis som vi trodde. Där bordsjön är alldeles obegående. Kom. Vänta, vad ser jag? Gungstolsvraket ligger där borta. Hur ska vi då komma hem? Jag vill inte bo här hela livet. Här kan man ju inte köpa glass. Och här finns inga goda myror. Kan inte blåten blåsa hit? Nej, det blåser inte åt det hållet. Knak, gnek. Ni måste städa innan mamma kommer hem. Varför då? Knerk här ser ju så rysligt ut. Hattar på golvet och filtar på bordet. Tillstökat i sängen och utdragna lådor. Knak! Man måste väl få röra sig. Det är inte lådorna. Det är illebyxavdelningen i byråklippan. Jag är det kloka bordet, ja. Nu ska du höra på ett slag. Jag springer inte hit och dit och hoppar aldrig högt med flit. Jag är så klok så jag står still. Det kan du också om du vill. Aja dig, du är alldeles vild. Det får man inte vara. Se på mig, jag gör ingenting alls. Och nej, jag aktar mig bara. Knick, knack, kacka, lorum. Knir, knark, knorr, snorum. Min högsta dröm på denna jord är att bli födelsedagsbord. Allt annat står jag utanför. Jag skrattar inte så det stör. Jag talar lugnt och gnäller ej. Om någon behagar sparka mig. Jaja dig, du är alldeles vild. Det får man inte vara. Se på mig, jag gör ingenting alls. Åh nej, jag aktar mig bara. Knick, knack, kacka, lorum. Knir, knark, knorr, snorum. Att hålla låda verkar dumt. Ett väl uppfostrat bord är stumt. Jag lever aldrig och står i. Nej, allting kan jag låta bli. Om du är klok och gör som jag, blir du ett bord en vacker dag. Jaja, du är alldeles vild. Det får man inte vara. Se på mig, jag gör ingenting alls. Och nej, jag aktar mig bara. Knick, knack, kacka, lorum. Knir, knar, knorr, snorum. Tyst med det dumma bord. Jag vill inte höra det här gamla knarrekot. Vi måste härifrån. Men vi har ju ingenting att åka i. Jag vet.
Jag ska se mig till skogsvraket. Det är livsfarligt, men det kan inte hjälpas. Schas, alla kraxebraxer! Schas, schas! Kom inte hit! Hej, ensam! Hej, ensam! Det gick! Hurra, då kan vi åka hem! Vi åker med detsamma! Men vi måste samla ny mat först! Men här finns ju ingenting att samla! Vi kan väl inte äta luft heller! Ni kan plocka bordsplubbar i korgen där på bordet. Det får de hur många som helst. Vad ska du göra då? Jag ska samla Ylleströms musslor. Titta, ett sånt fint ställe jag har hittat. Här finns mycket mer. Du får inte plocka på mitt ställe. Det har jag inte gjort heller. Men du tänkte. Jag gillar båten full med Ylleströmsmusslor. Och vi har hela korgen full med vidda bordsbåbär. Du får inte äta dem där. De har jag plockat. Hur vet du det? För jag har satt kryss på mina. Det här är jag med på mina. Men jag ska sudda bort dem med min röntgensuddningsmaskin. Det har jag gjort med dina också. Sluta äta, vi måste ha några till hemresan också. Om man bara hade en modellerad kringla. Jag ska nog ta reda på en. Ditåt finns det några. Hur vet du det? Det känner jag på lukten. Nu är det skrivbordsgodanerna som håller på och bakar. Hallå där alla godanerna, kan inte vi få smaka? Bara en liten matsäck till hemresan, det som är så långt. Bara lite mycket. 100 modellerade kringlor eller så. Ja, okej. Vilken fin grotta ni har. Ska ni verkligen åka ifrån den? Ja. Kan inte vi få bo här i ett ställe? Vi kan vara portvakter tills ni kommer tillbaka. Ja, bara du lovar inte släppa in några göker. Nej då. Ingenting att bry sig om. Nej då. Knack, knack. Vad var det jag sa? Nu glömde ni något i alla fall. Vadå? Vi har väl inte glömt något? Nej. Nej, det har vi inte. Nu åker vi till utkikstället i fönsterstrand och ser vart mamma har tagit vägen.